What's good, A1 gang? Up next, we got ODZ Tjora Biel Cypher, or Tjora Biel Cypher. I never heard of this group. I believe it's straight out of Sweden, y'all. We finna see right now. If you're new to the channel, hit that subscribe button. Follow me on Instagram. Stay down, come up, underscore December. Let's go. Jag har lämnat mjuka sidan hemma så glöm bort att bli benådad. Visat vad jag kan så varför står du där förvånad? Ingen jämlike som jämför sig, Da Vinci när jag målar. Enda skillnaden är tydlig, min pain jobbade på dagen. Vi har spegelplattor och vi har pudrat ihop en hörn som rinner av kanten. Ett rakt blad, du är startklar och du kan svettas hela Atlanten. Vi har kvalitet, inga äpplen här, mina påsar smakar av. Hey, who is this right here with his face blurred out? And why he got his face blurred out? Let me know. And is ODZ a group? Is that one person? Let me know. Damn, they really recording in a car? Then. Så basen går bara pappam. Vi tjock nobis ni vandam. Vi tar drogen i vangan. Ni bara sover vid dansan. Hög på månen alla land. Flowen bening alla land. Här för vi ska stanna när jag. Jobbarna har ballat ut och rejsat i en vecka. Kranen är en bröd där man får grita allt de väcknar. Beatsen är som taggas för de lämnas alltid spräckta. Jag var polade med. This the first nigga I ever seen record a verse while he driving. I never saw this. These the first people I ever saw recording a song while they driving, period. They snapped. I think I heard homegrown coke or molly. Så natt vi väntar på en tia vi har gått om. Top notch coke så tål knappar att gå loss på en affla med oss och något helt annat. Finns inget spel lunch för lallerier. Får man gästa på track. Hold on, it say original Dunner something. It say original Dunner Zubbis. What do original Dunner Zubbis mean? Let me know if y'all know, man.